OS-studion här på Expressen TV fortsätter och nu har jag den stora glädjen att ha två tidigare olympier i studion. Väldigt trevligt. Så jag säger välkommen till Lars Frölander, flerfaldig OS-hjälte och före detta simstjärna. Väldigt Tack. Kul att du är här. Tack så mycket. Och det är lite roligt, du har ju varit med hela morgonen här och är ju vår simexpert här i OS-studion, Hanna. Och det är lite kul, du berättade här i pausen att när du föddes, samma år så debuterade du i landslaget och sen så simmade ni tillsammans i landslaget. Det här är ju en häftig relation. Ja, absolut. Ja. Ja. Så nu blir det simning för hela slanten. Precis i en intervju efter att det stod klart att hon tog det här OS-guldet så sa du att hon är den största simmaren vi haft i historien. Och nu då så har hon även tagit sig till final på 200 meter frisim. Så hur skulle du beskriva henne som idrottare? Hon är ju helt unik, just den här tävlingsinstinkten hon har. Hon är en sån supertävlingsmänniska. Sen är hon ju en jättetalang och hon har ju verkligen blivit coachat på rätt sätt att hela tiden så utvecklas hon och tar nya steg och jag tror inte att vi har sett det sista av Saras utveckling heller på ett antal år. Mm. Och om man tar hennes resa då som hon har gjort från OS i London för 4 år sedan till idag, vad skulle ni säga är de största skillnaderna? Vad har hänt i hennes utveckling? Om vi börjar med dig, Lars. Jag tycker framförallt är de här detaljerna hon har blivit mycket, mycket bättre på just starten, undervattensarbetet. Tajmingen in till vändningen och målgången som har varit hennes jättesvaghet i början. Nu sätter hon dem i stort sett hela tiden. Och när hon inte gör det så är det väldigt små felmarginaler. Så där tycker jag hon har gjort jättemycket framsteg. Mm. Något du vill tillägga där? Ja, men Lasse pratade här om de detaljerna i bassängen. Men om jag syftar lite mer kanske då på vad som har hänt rent mentalt och i hon som människa så känns hon så otroligt mycket mer mogen och lugn och kan hantera den här pressen, det mentala spelet som sker på ett mycket bättre sätt nu än hon gjorde för 4 år sedan. Mm. Och hur mycket betyder hon? Ni är ju två svenska simmare, båda två. Vad betyder hon för svensk simning att vi får en sån här gigant på damsidan då? Ja, det betyder ju såklart jättemycket för svensk simning att ha en sån superstjärna som Sara som unga simmare kan se upp till och förhoppningsvis också börja våga drömma om att också få stå där en dag högst upp på en OS-pall. Är det hon gör? Inspirerar till återväxten inom simning? Absolut. Oavsett om det är en man eller kvinna som är i Sverige, att vi har sånt där frontnamn, så inspirerar det ungdomar. Men det är klart att det är härligt att vi får en tjej på den här sidan. Vi har ju fortfarande Therese Alshammar som har varit en förebild för många och fortfarande är det. Men absolut, Sara är en stor förebild.